När husets berättelse blivit hennes, blev också huset hennes. Jag ville så att hon skulle bo där. Bara hon kunde förändra historien. Är det inte konstigt att mammor som får så mycket stryk inte dör på en gång? Min älskade pappa slog min älskade mamma. Min älskade pappa som var så snäll och så fin och så rolig. När kärleken gör ont känner jag mig trygg. Jag kan inte bättre. Att älska är att lida, så tror jag det ska kännas. Jag börjar göra motstånd. Sen går du ut igen och så glömmer du. Det är inte långt. En, två, tre. Det kan verka jävligt lätt för en vuxen kvinna att gå 20 steg från en telefon till halldörren i en vanlig lägenhet. Bara öppna och gå ut. Och det, som det är inte finns, lätt. Finns inte. Shit happens att det som every day inte finns. Och vi tror på att det som inte finns, som visst finns, inte finns.